titta på bilen. Ah, hej, jag såg jag inte. Ja, jag satt på resten av den jävla skitbok. Ja, jag ska visa er hur man... Ni kommer behöva det här. Ah! En sladd, en laddare, en dator! Ah! Steg 1, koppla i laddaren. Tryck på knappen! Men, vad händer? Det startar ju inte! Det startar ju inte! Det startar ju inte!